Då i maj detta år. Det var Louise i gruppen som började samla ihop alla oss tjejer för att hon ville starta ett girl power-gäng för att börja inspirera och motivera. Inte bara rullstolsburna utan även gående. För att visa på att ingenting är omöjligt liksom. Och vad gör ni för någonting då? Vi lägger upp inlägg dagligen på Instagram där vi vill motivera och inspirera och vi skriver ut hur vi gör saker. Lite tips och tricks liksom. Peppande och stöttande och att ja, alla är normala människor liksom och borde behandlas därefter. Syftet med gruppen är att hjälpa människor och stötta människor och visa på att om man inte kan ta den raka vägen kanske man kan ta allt en sväng runt om och göra på ett annat sätt. Och till alla er som har drabbats av ryggmärgsskada vill jag säga, ge inte upp. Det kommer bättre tider. Kämpa på och hitta andra i din sits för att prata. Det brukar hjälpa väldigt mycket.